Du mötte Rhapsody var våran ämpet. Och på det var den andra röven. Kan du disabla hjälp? Jag vill inte. Det skiter jag i. Jag säger, kan du göra det? Protect, terminate. Någon idiot som kommer köpa kuken. Det blir något. Flint har inte köpt den. Det är möjligt att Nym köper något. Kan folk köpa grejer idag alltså? Hur svårt är det att lämna wellen på mindre än 2 minuter? Creeps are about to spawn, you fucking idiot! A stone's throw away. Protect, terminate. Jag köper. Folk är fucking inkompetent och dum i huvudet. Affirmative. Han köpte för 500. Dela, så, han köpte väl en Ring of the Teacher som dum jävel. Nästan garanterat. Vet inte annars om han köper 500. Västnant. Ja. Bättre än boots i alla fall. Ja, det är det. Om man inte ska ge den, eller ska han köpa barrier? Ja, det ringer då kyrens. Kan folk inte springa exakt samma riktning som jag? Idiot. Den här båten, cosplay, vad fan heter det? Norge cosplay, springa in alla hooks. Gör det definitivt. Vad fan, hans hooks fastnar ju bara hela tiden. Vad håller han på med? Da-bug. Det är en bug som har funnits länge, jag vet inte. När jag spelat så var den där buggen skit rare alltså. Yeah. För då var den fastkopplad och den blev inte resetad förrän du dog. Så var det där. Förut är jag 99% säker. Affirmative. Fett where? När han fick det första deppen också, så jag vet fan. Yeah. Protect. Terminate. On the move. You got it. Jag tror inte det hjälper. On the move. I was made ready. Kan ha den. What the fuck? Okej. Då måste de typ ha fixat den gamla buggen men gjort en ny bugg. Byggt en ny bugg. Vad gör du? Kronos, maybe? Han rewindade typ 3 av 4 slag. Jag bombo mig. Can you stop getting hooked off every single cooldown? Ja men du skojar, nu firar jag för jag är sämst. Varför ska han springa in i mig som en dum jävel för? Fuck me alltså, snälla. I was made ready. Come down. Come back here. It's robot time. Vår idiot verkar till slut i alla fall träffa en hook. Men de blir träffade. Nej, din sådär tost tror jag egentligen chuckade mig. Och sen får jag inte runka mitt rövål! Oh my god, så tiltande. What the fuck, right clickar jag? I'm getting Astro! Jag har fucking livet. Men alltså jag har fucking är ju sämst! Men sämst då. Fist.
You sit AFK and spawn for 30 fucking minutes and then you fucking complain. I pinged it as well, you stupid fucking retard. Affirmative. Showtime. Ingen som vill slå på den när vi har 3 range shelter. You got it. Enemy goes forth. You got it. Men jag går in i den. Spring i andra hållet. Ställt och splitta. Okej, men position han hade. Vi fick deras ward och vi fick vi ens en spelare. Worst man, whatever. Okay. Come back here. In to the nej! Det där var en lucky. Han blinkar och jag springer framför. Spring bara efter mig och det är goblin klot och fan allting. Tror jag dör där oavsett hur jag springer. Coward! Käften sopora. Nice. Jag har snart blink. Det var en flint som är odödlig. Jag skulle egentligen ta spökat, men jag tror inte jag hade hunnit. Bara gå in i allting. If you bleed, I can kill you. Don't flow away. Nice snipe. Jag blinkar in flygandes. You got it. Voltstone Gauntlet. Tror inte jag behöver säga så mycket. Var? Han får bland Voltstone om han vill. Nej, jag suger. Bonk. Skulle tossa han på den andra. Oh, yeah. Jag kan toss back a Rhapsody. Sluta springa efter mig all jävla fucking evighet alltså. Jag basar bara. The stone's throw away. Now then. On the move. Söker efter den stora vinkeln. Kan vi törna? Oh, jävlar. Jag kommer om typ 10 sekunder. Det finns en regen i mitt sen. Oh no, I'm dead. Jag är på väg. Kill it with fire. Fanns en reggruna. Ja. The stone throw away. Affirmative. Yeah. Nice.
Så säkert kan jag göra någonting. De har vision här inne, eller så drog han den sjukaste blindhooken i världen. Very likely by show. Yep. The stone's throw away. Dogflinten hämtar kuken. Flint får stor röd, jag kommer in på sig. Nej, det gör jag inte. Jag korfingrar blinken, så då blir det ingenting. Då blinkar jag bara in och bonkar istället. Ha, är vi done? Det var done, så...